Jag är med i Finansanalytikerföreningen och en av våra husanalytiker är Peter Malmqvist, som ni säkert har stött på, och han gav mig tillstånd att använda några av hans bilder. Han är en riktig chartist. Och den här fastnar jag för. Det sägs att ett utmärkande drag för en svensk är att man säger ja, men det är inte så bra i Sverige, då säger en svensk, jag håller verkligen med dig. Så vi är inte så stolta svenskar så. Men någonting gör vi rätt, och gör vi rätt ekonomiskt. Det här är långsiktig real avkastning på världens börser från 1970 till idag, 52 år. Och lägger märke till ordet real. Visst, Palme, superdevalveringarna, 500% ränta, rensat för allt det. Så är vi i topp på dessa marknader. Ni ser dem underst där. England, Japan, Spanien, Sverige, Frankrike, England, Tyskland, USA och Italien. 9,8% real avkastning per år, och USA ståtar med 6,6, så det är 40% mer här. Så det är... Ja. Vad beror det på? Inte vet jag. Konstigt. Men någonting gör vi rätt, så att säga. Annars skulle det inte vara så här. Vi har ett bra näringslivsklimat, kanske bra trygghet, bra tekniker, förstås. Sen kan man ju se i andra änden, det är synd om. Ingen utveckling på 50 år i Italien. Noll i stort sett. Så det är ju också lika rätt som det är i Sverige. Lika kämpigt är det att få ordning på Italien. Det är svårt. Här har vi då, om man ska ta en sak som reglerar allt inom finans, så är det ju ändå 10 års statsobligationsränta. Och här är 12 stora industriekonomier som ni ser där. Och ni ser hur 10-årsräntan faller. Men sen har vi 2021 och 2022. Och vad man kan se här är det började faktiskt lyfta redan 2021, alltså före 24 februari och Putin och allt det här. Men sen satte det av 2022. Men det var ingen som tänkte på det, och vi toppade ju i januari 2022. Men nu har alltså räntan gått upp, och notabelt är ju också att centralbankerna har slutat trycka ner det här aktivt, därför att vi fick den här inflationsdosen. Och ja, det är ju detta som blir, det här blir ju nästa års stora tema, hur vi ska klara det här. Och det finns ju en bild nu på hur det kommer att bli, som vi kan gå in på. Och då kan man ju titta på, så länge bilden stämmer så kommer allting att vara lugnt, men om det avviker åt ena eller andra hållet, då blir det ju åka av. Den här tycker jag också var spännande och visar ett annat sak som Sverige diffar på. Översta kurvan där är Sveriges budgetsaldo, procent av BNP. Sen i mitten, den orange, är eurozonen. Och underst är USA. Så här ser ni hur mycket bättre fiskal disciplin Sverige har. Vi har ju lågt statsskuld, och vi hade ju en diskussion om hur mycket vi skulle ösa på under covid. Men vi var bara nere på 4% av BNP i underskott. USA är ju låg på 16%. Och då kan man säga det delvis självklart, därför att de har inga trygghetssystem. Folk hade svultit ihjäl, vilket vi kanske inte gör lika lätt i Sverige. Men sen eurozonen i mitten. Men vi ser också, alltså det syns ju, vår kurva ligger överst under lång tid. Så rimligen borde Sverige vara last man standing. När annat sviktar, i alla fall, blir våra obligationer köpvärda.
Jag kommer tillbaka till ett par av Peters makrobilder. Den här fastnade jag för. Den var för några veckor sedan i DI. Och räntan ändrar ju framförallt för fastighetsbolagen. Och här gjorde DI en bild där de rödmarkerade de som har allra mest obligationsfinansiering. Det här föranleddes ju av att det var ett lite mindre fastighetsbolag, MP3, som förnyade en obligation på, om det var 9,5%. Och det är ju inget case som är hållbart. Nu var det inte hela deras finansiering heller. Men hur de refinansierar sig kommer ju att bli en jättefråga. Om räntorna nu pikar och sen går ner fort och man har bindningstider, så kan ju ett fastighetsbolag klara sig rätt så bra och en hel del pengar. Till exempel, ska vi se, Sturegallerian är där, va? Saudiska pensionspengar bryr sig inte så mycket om ränteläget, och jag tror den köptes på 2% direktavkastning för ett antal år sedan. Det är väl... det är inte Saudi, det är Abu Dhabi, tror jag. Tack. Q3 kommer på fastighetsbolagen, och det är ju börskurserna och rapporterna är ju två helt olika världar. Det ser väldigt trevligt ut i deras rapporter. Och då ska man ju tänka på att värderingarna är bakåtblickande. De görs ju också av konsulter vars uppdragsgivare är fastighetsbolagen. Men substansvärden och allting sägs ju enligt värderingarna vara nästan opåverkade, konstigt nog. Jag fastnade lite grann för den här Fastpartner och Sven-Olof Johansson, som man brukar damma av och ta fram när det är lite speciella tider som det är nu. Och han kommenterade ju ganska lugnt, hans vd-ord står att ja, det här är inflation, vi har inflationsklausul i våra kontrakt, och 1 januari så går det på 10% på våra hyror. Och sen sa han också det som är konsensus, han sa reporäntan kommer att toppa 2,5, sen blir man tvungen att börja sänka igen, sa Sven-Olof. Och han är en sån där person som har, han kan ju lite kraft av sin ålder och sin visdom styra alltihopa. Som sa, han motiverade bara med, ja, vi har byggt en ekonomi som inte är designad för höga räntor. Det var hans svar. Så han var faktiskt, det kom en drös fastighetsbolag här, och han var vinnare den dagen. Detta till trots så kan man ju invända att det inte är säkert han får ut de här 10% om hyresgästerna börjar förhandla om sina kontrakt, och om det blir konkurser kommer det inte att gå. Sen har han väldigt korta löptider, vilket, alltså långa löptider borde vara en vinnare nu, som man har lite tid på sig att parera. Men han blev vinnare ändå, det var väl för hans klokskap. Raskt hopp till en annan siffra. Det brukar ju vara lite spretigt, de här spaningarna. Den här blir lite extra spaning, men jag fastnar för den här. Det här är en annan 50-årssiffra, nämligen exklusive Homo sapiens, vi själva då, förändring i antal ryggradsdjur på klotet på 50 år. -69%. Det var ju en ruskig siffra, tycker jag. Och det är svårt att inte koppla det till ryggradsljudet nummer ett, vi Homo sapiens, som är ganska fiffiga och som förser oss och serverar sig på bekostnad av de andra ryggradsdjuren. Men det kan ju lösa sig på ett annat sätt. Så nu byter jag återigen siffra här. Detta är Kinas invånare. Det är från Dagens Industri bara några dagar sedan. Och Kina toppar just nu på 1,4 miljarder kineser. Men prognosen är att det ska halveras
på 80 år eller 78 år ner till 700. Så det säger ju en del saker. Bara det påverkar ju förstås klimatfrågan. Det påverkar definitivt världens BNP. Alltså det kommer att bli lite sämre tillväxtsiffror när inte befolkningen ökar längre. Sen får vi se, det är ju det är Xi som ensam bestämmer över den här siffran också, så han kanske hittar på någonting. Du kunde ha haft en annan kurva här, nämligen Nigeria som nu troligen har 250 miljoner invånare, som 2100 kommer att ha 800 miljoner. Kommer det gå en och en halv nigerian på varje europe år 2100? Och i Tchad kommer det att finnas 150 miljoner fler än ryssar. Folk vet ju knappt var Tchad ligger. Så det är en blandad kompott. Det är mycket blandat. Ja. Här är också lite Kina. Ni såg kanske att det har slutat komma BNP-siffror och annan statistik från Kina. Det här var en sån udda graf att jag var tvungen att ha med den. Här är statistiska serier som har publicerats ifrån Kina. Och ni ser hur det redan 2012 blir det, va? När Xi kom, börjar dras ner. Och man sluter sig på flera sätt. Och slutar helt enkelt publicera data på hur det går. Ny regering. Nya tider. Och det går fort i hockey, speciellt ibland. Ett av stridsropen ifrån tidiga avtalet är ju det här nya kärnreaktorer. Och en annan sak tror jag ni märkte, nämligen att förra regeringen hade ju lovat att betala anslutningspunkten för havsvindkraft, alltså dra ut kablarna, vilket är mycket kostsamt och det skulle smetas ut på alla elkonsumenter. Det var ju mycket gny om det, blev sen tyst, men det här var ju med direkt i regeringsförklaringen att man inte ska göra så här. Och där reagerar ju marknaden snabbt på... Vilket datum är det på det? Ja, du. Det är så liten text. Jag ser inte riktigt här. Jo, nu ser jag. 18 oktober. Ja. Just det. Precis. OX2 fick bli lite om... posterboy för det här då, och man var tysta. Svenska kraftnät gick ut, och det här blir ju, nu positionerar sig ju aktören efter en ny verklighet här. Jag tycker om man får tycka lite grann att det var ganska friskt att ta Ebba Busch som energi- och näringsminister. Det här är i morse. Så att det vill ju till nu, därför att det tar ju... Vi har byggt, det har sagts med att Oskarshamn 3, eller om det var här Oskarshamn 3, en av Oskarshamns reaktorerna byggdes på budget på 2 år. Det är ju, men så går det inte till nu för tiden, så vi får se hur lång tid det tar med de nya reaktorerna. En annan otroligt tråkig sak är att Anna Borg på Vattenfall lät hälsa angående att återstarta Ringhals 1 och 2 att de just har spolat rören med syra för att bli av med radioaktivitet, och då blir det kärvt att återstarta. Så att det är ju fruktansvärt dyrt och hemskt med de här 180-graderssvängarna. Och förr i tiden så försökte ju politiker komma överens. Här har man kört rakt in i kaklet med nej till kärnkraft. Och sen svänger vi nu. Och jag vet inte när syraspon är, om det var den enda, men det var nog inte så länge sedan det gjordes. Så, och de stoppades ju 5 år i förtid. Och bara en sån här kort repetition, det här kan ni egentligen redan. Jag tror alla kan det utom
Per och Märta. Om man säger. Det finns ju baskraft, det finns intermittent kraft och det finns reglerkraft. Och ur kraftnätssynpunkt är ju då reglerkraften mest värdefull. Den finns när du behöver den, den går att slå på och av och det går att hålla nätet i balans. Vattenkraft, ofantligt värdefullt för systemet. Och när man har mer av den minst värdefulla för systemet som är intermittent kraft, sol och vind. El när det solen lyser eller när det blåser. Den behöver ju reglerkraften för att parera. Sen har vi kärnkraft som i huvudsak är, den går ju också att reglera, men den är i praktiken baskraft, den ska ligga på och köra. Och det blir ju så att när vi drog ner kärnkraften så behövs mer av vattenkraften som baskraft. Då finns det mindre kvar av vattenkraften för att vara reglerkraft. Då klarar vi mindre vind och sol. Så precis som skymtade fram här och Ebba sa, mer kärnkraft ger möjlighet till mer intermittent kraft, sol och vind. Men nu är det ju upp till bevis här. Så det här blir första testen att få upp några havsvindkraftsparker. Nytt ämne igen. Bokhörnan. Jag har läst senaste månaden båda Bill Browders böcker. Bill Browder började ju som fondförvaltare och startade Hermitage Fund. Det var då Ryssland och de började precis som oligarkerna, så han var inte bättre än dem till att börja med, nämligen att köpa privatiseringskuponger i Ryssland. Man köpte en kupong. Ja, det här är ju lite så här rysskämt, men alltså en kupong för en flaska vodka, 10 kuponger för $10 styck, 100 kuponger för $14 styck och 100 000 kuponger för $25 styck. För då hade och det här var värt väldigt mycket. Man sålde ut bolagen för en spottstyver. Men så började han, Bill Browder, och Hermitage Fund gick väldigt bra till att börja med. Givetvis, eftersom värdena som gick in i fonden var rabatterade med 90-95%. Sen blev han mer och mer obekväm och när hans revisor Magnitsky dog i fängelset efter vanvård, utebliven vård, svält, blåste han till strid mot ryska regimen. Och han har fått igenom Magnitsky Act i många länder som är lagstiftning som används nu för att frysa ryska tillgångar och så vidare. Spännande böcker om man gillar finans och man får också hela historiken i Rysslands försök till privatisering och krasch och sen Putin. Viktigaste bilden. Här har vi då vinster och börsvärde från 2005. Och vi har index överst, den svarta. Och sen har vi framåtblickande, alltså estimat på P/E-tal kommande 12 månader. Framåtblickande P/E-tal 17 och röd framåtblickande P/E-tal 13. Och ni ser hur index här, den översta svarta kurvan, var uppe i framåtblickande P/E 22, och det var optimistiska värderingar också i början på året. Sen kraschar vi ner genom P/E-tal 17. Samtidigt har då löpande har ju de här vinsterna också reviderats ner en del. Och nu är index lite ovanför P/E-tal 13. Klon i det här är att historiskt har P/E-tal 13 varit en vändpunkt och P/E-tal 13 är inget högt P/E-tal. Så då får vi säga att P/E-tal, om nu
spådomarna kring räntan håller. Att Riksbanken toppar på 2,5% i reporänta. Man börjar sänka senare delen av 2023. Och vinstestimaten håller något sån här. Då är det ingen dum spådom att vändpunkten var för några veckor sedan. Så. Bara att börja köpa helt enkelt.